Jag ska ange det största respektive minsta värdet i det här intervallet. Då. Och då är det så att Största respektive minsta värden kan man antingen hitta i extrempunkter eller i ändpunkter eftersom ändpunkterna ingår i intervallet. Så Vi kan ju börja med att undersöka vad x-värdet minus fyra ger för funktionsvärde. Så Jag tar och tittar på det. Jag ska beräkna ett y-värde här. då. Sätter jag in minus fyra. Så jag skriver här då F minus fyra. Det är ungefär lika med 0,293. Och så sen så tittar jag på funktionsvärdet vid 1. Så gör jag om det här. g Gsolv. Beräkna y-värde. Sätter jag in x-värdet 1. Och då får jag det till 2,71. Alltså det här är ju E eftersom 1 upphöjt till 2 det är 1 och E upphöjt till 1 är E. Så det här är alltså ungefär 2,72. Alltså det här är ju talet E. Så där. Och så sen så tittar vi på då extrempunkterna så F av minus 2 det var ju den ena och så sen hade vi F av 0, det var ju den andra. Så då tittar vi på maximipunkten där. Så hade jag 0,54. 0,54. Och vid 0, det var en minimipunkt. Så då tittar vi på den. Den var ju 0. Sådär. Så största värdet. Var har vi det? Jo, största värdet. Det har jag här. Och det minsta värdet. Det har jag där. Så då ska vi skriva ihop det här. då. Eh, svar. Eh, minsta värdet eh, är noll. Och största värdet är och Om jag kan identifiera att det där faktiskt är talet E så är det jättebra. Så då skriver jag talet E där.